Hej och varmt välkomna till Åtvidabergs digitala näringslivsgala 2022. Vi har en jättespännande kväll framför oss som vi ser fram emot och spenderar tillsammans med er. Vi kommer att ha ett jättehögt tempo, men vi guidar er genom kvällen. Och vi kommer vilja se lite vad ni har för er där hemma när ni tittar på galan. Så ni får gärna hashtagga i sociala medier. Använd då Åtvidsgalan som hashtag så ska vi nog kunna hitta era bilder. Det ska bli kul att se vad ni gör. Jag heter Marianne Henriksson. Och jag heter Helene Bäckström. Till vardag sitter ni oss på Näringslivscentrum där vi jobbar med att utveckla näringslivet i Åtvidaberg. Vi har ett helt fantastiskt näringsliv i Åtvidaberg. Vi har över 1000 företag och ökar varje år. Hela Åtvidaberg växer. Vi blir fler invånare. Vi har så mycket duktiga entreprenörer, härliga människor och företagare. Det tänker vi att vi vill fira tillsammans med er ikväll. En kväll med Åtvidaberg och Åtvidabergarna i fokus helt enkelt. Och sen parallellt med den här sändningen så har vi en quiz som ni ska gå in och göra. Det är en Åtvidsquiz i historiska frågor som vi har tagit fram. Och för att delta så går ni in på den här adressen och skriver in mail och ett användarnamn där. Och då så är det viktigt att ni skriver in i riktiga mailadress så att vi kan kontakta er efteråt. Ifall ni råkar vinna, för vi har jättefina priser. Ja, det har vi. Och sen ska vi säga också att det är Roy Andersson på Brukskultur som har hjälpt oss att göra de här frågorna. Så en viss kunskap om Åtvidaberg, det är bra att ha. Absolut. Och första pris är en iPad. Och andra pris är ett presentkort på Family House. Och tredje pris är också ett presentkort på Annelies Blomsteria. Så att det är jättefina priser. Och vi kommer påminna lite om den här quizen under kvällen. Vi kommer också under kvällen att utse vinnare i 6 stycken olika kategorier. De är årets nyföretagare, inspiratör, mentor, Åtvidabergare, tillväxtföretag och företagare. Det blir spännande. Ja, det kommer bli jättespännande. Men först ska vi börja och titta på filmer. Jag har varit ute och gjort filmer hos 8 stycken företag och de kommer vi att se här ikväll. Vi har träffat nu, först ska vi till Borkhult Lapphem och träffa Elisabeth och Matilda Magnusson. Då kör vi. Att när man kommer hem eller man träffar en östgöte någon annanstans. Jag tänker jättemycket på den, jag bott i Stockholm. Att en östgöte, gud vad skönt. Man förstår jag tänker. Alltså det har verkligen varit jätte... Man ser, då är identiteten jättestark plötsligt. Flickorna står på broar, lockade efter sona, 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 sona. Flickorna står på broar, lockade efter sona, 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 sona. Flickorna höll i wompa, wompa och gick och flickorna slog i broar, sona stack ändå. De fick inte tag på sona ändå. Flickorna höll i wompa, wompa och gick och flickorna slog i broar, sona stack ändå. De fick inte tag på sona ändå. Och det var hela repertoaren. Ja, vi är i Borkhult Lapphem. Och jag och Matilda driver det här stället som vi kallar för ett kulturhus på landet. Och med pensionat och lite restaurang och café på sommaren är det framförallt. Vi har 4 lägenheter som vi hyr ut, alltså gamla arbetarbostäder. Med kök och badrum. Så man har som en egen lägenhet när man hyr in så här. Men vi har liksom våra 4 ben som vi står på är natur och kultur och mat och logi. Och jag tror att den behöver ju bli tydligare med det där tycker jag. Som ett turistmål och besöksmål för svenskar inte minst. Mm. Varför inte? Om man liksom jämför man till exempel alltid... med Dalarna som är så himla tydligt. Vad är Dalarna? Ja. Eller vad är Österlen? Eller vad är Skåne? Alltså... Östergötland är ju anonymt så tycker jag. Väldigt anonymt. Men, och det var ju lite så vi pratade om redan när vi började med det här. Mm. Och så därför var det mycket så här böcker och grejer om Östergötland. Och vi sjunger östgötska visor. Och vi bara, så, vad är östgötsk musik? Folkmusik har man ju hört från Dalarna. Och man har hört det från alla möjliga ställen. Men vad är det? Vad är östgötsk folkmusik? Vad är östgötsk mat? Vad är östgötsk tradition? Hur är en östgöte? Vi har ju där vi liksom pratat mycket om eftersom vi också kanske båda... flyttade från Östergötland. Men vad är den liksom stora skillnaden här? För ni har ju varit iväg i Sverige och världen på olika ställen och jobbat och stött i ganska många. Vad är den stora skillnaden mot att driva
eget på den här lilla orten jämfört med att vara i en stor stad? Ja. Mm. Alltså, jag tycker som jobbar mycket i Göteborg inom kulturbranschen där, att där är det så långt. Det är så långt till liksom beslut och det är långt till de personliga kontakterna med förvaltningar och liksom företagande. Medan här är det ju väldigt nära och det krävs inte så stora saker för att ändå ska hända någonting. Och att det finns ett öppet behov. Man märker verkligen att människor längtar efter att det ska hända kulturgrejer och att det ska finnas vackra saker att se på. Att någon hjälper till att liksom få igång de aktiviteterna runt omkring. Men jag tror att vår drivkraft är ju liksom kärleken till platsen och varann egentligen. Mm. Eller så, att ha roligt och att det är det som är den grunddrivkraften. Mm, absolut. Att få vara här. Passionen, som vi känner inför platsen, naturen och verksamheten. Mm. Och få jobba med kultur har vi också pratat om länge. Känner du grannas Britta? Jajamensan. Känner du Dotra hennes? Jajamensan. Går på Sörpingsgator, säljer pannekakor ibland. För 4 hör ibland för 5 san. Här i ralla, i ralla, här i ralla, i ralla ibland. För 4 hör ibland för 5 san. Känner du grannas Britta? Jajamensan. Känner du Dotra hennes? Jajamensan. Går på Sörpingsgatan, säljer pannekakor ibland. För 4 hör ibland för 5 san. Här i ralla, i ralla, här i ralla, i ralla ibland. För 4 hör ibland för 5 san. Här i ralla, i ralla, här i ralla, i ralla ibland. För 4 hör ibland för 5 san. Ja, det var ju jätteroligt att få besöka Matilda och Elisabeth till Borgkult. De sjunger så bra tycker jag. Ja, de var superduktiga. Ja, härligt. Nu ska vi till Prio redovisningsbyrå och jag har träffat Sofia Karlgren Wretlund. Då kör vi det. Jag heter Sofia Karlgren Wretlund och är en av 3 delägare i Prio redovisningsbyrå i Åtvidaberg. Vi har drivit Prio nu i 1 år, ganska precis. Så ni är ganska nystartade? Ja, det är vi. Hur kom det sig att ni startade upp? Vi jobbade tillsammans redan innan. Och alla kände att det var liksom lite rätt tid i livet att starta eget. Alla skulle gärna vilja prova på hur det är och driva eget. När är det rätt tid i livet att starta eget? Nej, men det var, du vet, när det funkar både med privatlivet och affärslivet, eller jag bara säga arbetslivet. Så det bara följer sig naturligt. Är det nu vi ska köra, då kör vi. Hur är det att driva företag i Åtvidaberg? Det är bra. Som sagt, vi har ju bara hållit på i 1 år. Men man märker att det är en väldigt fin gemenskap mellan företagen. Man håller ihop och man hjälper varandra och man kan tipsa och man kan andra redovisningsbyråer i Åtvidaberg har tipsat kunder om oss när de själva inte har kunnat ta emot uppdraget. Och vi kommer göra likadant tillbaka, för det känns väldigt fint att man kan hjälpa varandra. På så sätt är det ju bättre att vara på en mindre ort. På vilket sätt då? I en storstad. Men i en storstad, då försvinner i mängden lite. Mm. Här kan alla bli lite sedda, eller att det blir. Och konkurrensen blir inte så stor här. Vilka är era drivkrafter? Nej, men det är att få kunder nöjda. Nöjda kunder och att de ska se att vi ser deras behov. För det är så varierande. Så det är vår drivkraft. Att vi vill vara den här lite lilla familjära byrån som ser alla. Mm. Vad tycker du att Åtvidaberg behöver utveckla för att få fler företag? Oj!
att det finns med någonting man kan vända sig och få hjälp med olika saker. Att det visar att det är inte svårt att driva eget. För jag tror att många tror att man är lite rädd för att driva. Jag tänker att det är sådana saker som ni märker i er. Precis, ja. Och det liksom, steget kan vara väldigt stort för ett bolag hos oss att gå från enskild firma till aktiebolag. Men för oss är ju inte steget stort alls. Och det försöker vi verkligen liksom berätta för kunden också, att våga satsa. Yes, och då tackar vi för att vi fick besöka Prioredovisningsbyrån. Det var också jättespännande att höra om deras verksamhet. Nu vill jag puffa lite för quizen. Vi har ju ett formulär som ligger uppe, så det är bara att gå in i det formuläret och ni kan få adressen här. Och gå in där och svara på frågorna, för ni kan vinna fina priser. Så är det. Jajamän. Så gör det. Det här är formuläret är öppet bara till slutet av den här sändningen. Så passa på att fråga under tiden vi sänder. iPad och presentkort på Family House. Och det är bra priser. Ja, det är bra priser. Ja, kör hårt. Lycka till. Verkligen. Nu har det blivit dags för våra första prisutdelningar för kvällen. Vi ska känna er tre av de sex vinnarna som vi ska ta upp ikväll. Vi har fått in så många nomineringar och det är vi jätteglada för. Vilket engagemang från er, Åtvidabergare. Ja, det har varit ganska svårt att välja för de som har suttit i juryn. Och, alltså 241 stycken nomineringar har vi fått in. Jättekul! Fantastiskt. Och svårt att välja. Ja, jättesvårt. Ja. Och kul att se det här engagemanget, tycker jag. Ja. Att det inte bara är några få som engagerar sig. Så är det. Så vi kör igång med årets nyföretagare. Här är det Nyföretagarcentrum som har utsett vinnaren. Och det är även de som kommer att kontakta vinnaren i efterhand för att dela ut det faktiska priset. Årets nyföretagare. De nominerade är... Tillsammans har årets nyföretagare skapat en aktivitets- och mötesplats som tilltalar många. Med hjälp av automatiserade vägar in erbjuder man kunden tillgänglighet under dygnets vakna timmar. Kompletterat med individuell utbildning och aktiviteter i grupp tillhandahålls också ett brett utbud. Trendigt, hälsofrämjande och socialt för såväl ung som äldre i Åtvidaberg. Vinnare i kategorin Årets nyföretagare. Deko Padden. Daniel Hallingström, Emil Herge, Kristoffer Karlsson och Oskar Karlsson. Wow, grattis Daniel, Emil, Kristoffer och Oskar. Helt otroligt. Jättekul, verkligen grattis. Jag har aldrig spelat paddel, men det är dags för det hör nu. Har du gjort det? Det har jag. Ja. Jag har fortfarande lite problem med armbågen tyvärr. Jag gick på aj. Men sån är jag. Så är det. Då går vi vidare till årets inspiratör. Här är det styrelsen i Näringsliv Centrum som har utsett vinnaren och som kommer att kontakta densamma. Årets inspiratör. De nominerade är... Hon har vågat att satsa och göra det hon drömt om så länge. Genom sin dröm har hon lyft Åtvidaberg och tillgängliggjort historien på ett inspirerande sätt. Hon får Åtvidaberg att synas ur många olika vinklar, både i sociala medier och böcker, och väcker på så sätt nyfikenhet för orten. Vinnare i kategorin Årets inspiratör. Camilla Smedberg. Så roligt. Grattis Camilla. Du har läst hennes bok också, va? Absolut, visst har jag gjort det. Den är grymt bra. Ja. Du gör så mycket gott för Åtvidaberg, Camilla. Verkligen grattis till priset. Då har vi ett pris till att dela ut. Nu ska vi köra Årets mentor. Även här är det styrelsen i Näringslivscentrum som har utsett vinnaren. Varsågoda. Årets mentor. De nominerade är... Han har varit den stöttepelare som många entreprenörer lutat sig mot. Genom att i rätt tid komma med kloka råd och hjälpa till att fokusera energin där den gör mest nytta, har Årets mentor 2021 verkligen gjort en betydande insats för Åtvidabergs näringsliv. Vinnare i kategorin Årets mentor är... Håkan Dahlö. Så roligt.
Grattis Håkan. Du har gjort så mycket bra för så många företag i Åtvidaberg, har jag hört. Jag har tyvärr aldrig träffat dig. Men det kan vara dags nu. Absolut, det tycker jag. Då ska ni få följa med på ett ytterligare företagsbesök. Vi ska besöka Jysk, där jag har varit och träffat Sebastian Krok. Varsågod. Hej, var är jag nu någonstans? Hej, vi är i Åtvidaberg på Jysk. Ja, hur länge har ni funnits här i Åtvidaberg? Vi har funnits i 3 år, har vi. Men jag har bara varit här i 8 månader. Vet du inte riktigt hur det var att etablera butiken här i Åtvidaberg? De hade en liten tuff start i alla fall. Hade de. Men det går bara uppåt nu. Full fart faktiskt. Ja, men vad kul. Men är Åtvidabergarna trogna liksom butiken? Ja, det är de. De är ju jätteglada att vi är här. Allihopa kommer in och blir jätteglada att vi finns för dem. Och det kommer vi absolut fortsätta med. Vad är det bästa med Jysk här i Åtvidaberg just? Det är väl att det är en liten ort som gör att man lätt känner igen sina kunder. Man känner igen sina stammisar och alla är trevligare skulle jag säga än i en stor stad. Har du jobbat på någon annan Jyskbutik innan? Eller? Jag har varit i 6 olika Jyskbutiker. I Linköping och i Vimmerby, Vetlanda, Nässjö, Eksjö. Så, och i de små städerna så är det trevligare människor, brukar det vara. Ja, det känns ju jättebra att säga just här. Ja. Ja. Vad har ni för planer på utveckling av butiken här då? Den ska ju byggas om så småningom här inne så att den blir en nyare modell. Så gör vi i Sverige, vi bygger om butikerna så småningom så de blir nyare, fräschare. Så det är ju planen här att försöka omsätta mer. Ja. Och ni håller på och gör om lite i butiken nu va? Ja. Just nu så har vi fått in lite nya varor och då vill vi ju lyfta fram dem lite extra så kunderna ser. Så fort vi fått in något nytt så ska de kunna hitta det enkelt. Och då får ni som någon skiss från hur det ska se ut? Precis, vi har ju ett koncept. Jysk är ju ett konceptföretag så alla vill vara likadana. Så kunderna enkelt kan hitta i alla Jysk-butiker. Ja. Nu tänker jag så här att Jysk härstammar från Danmark, är det så? Det stämmer. Det gör det. Jajamän. 1979 grundades det i Danmark. Och hur är det att jobba för Jysk? Du som har varit runt på så många butiker, vet ni? Lars Larsen, som är grundare, han brydde sig jättemycket om sina anställda. Man skulle vara en bra kollega. Han drevs verkligen av det. Och det är kvar än idag. Verkligen. 30 år har vi funnits i Sverige och det har alltid varit bra personal på Jysk som tar hand om varandra och tar hand om sina kunder. Svante var det ju vi träffade och inte Sebastian som jag sa. Ursäkta mig. Hur som helst, tack så mycket för att vi fick besöka Jysk. Nu har vi varit på ett företagsbesök till och då har vi varit på Scanfil och träffat Steve Kreutz. Nu kör vi. Steve Kreutz heter jag och är vd och vi har kommit nu till Scanfil i Åtvidaberg. Scanfil är ett finskt börsnoterat bolag som har 9 fabriker runt omkring i världen. Så vi är en partner inom kontraktstillverkning och kontraktstillverkning innebär att vi utvecklar och tillverkar produkter åt våra kunder. Men är inte slutproduktägare, vilket innebär att vi har inte ansvaret för marknaden och försäljningen på marknaden. Och vi jobbar inom olika affärssegment, kunder inom medicinteknik, industriella produkter, men också som ni har sett på film här nu, hushållsassistenter då, som blir lite närmare konsumentprodukter. Då. Så att det är lite olika branscher och vi har ungefär 18-19 kunder som vi jobbar med i dagsläget i Åtvidaberg. Totalt sett i koncernen så har vi ungefär 500, drygt 500 kunder. Så att i det här fallet, det ni har fått se, så köper vi in komponenterna och monterar, testar. Och sen så skeppar vi ut de här produkterna ut till marknaden där kunderna vill att de ska finnas nu då. Alltså ni har ju ett robotsystem här? Ja, precis. Nej, men det handlar ju om att fortsätta en konkurrenskraft för vår verksamhet. Så det ni har sett här var lite av flödet, hur vi jobbar.
Så att bakom de här lagerautomaterna som ni fick se, som var en ganska stor investering för oss, där har vi godsmottagningen, så godset kommer in där. Och sen så visar tjejerna här ute hur de plockar godset i de här lagerautomaterna. Så de lagerläggs där och sen så kommer det tillverkningsordrar till dem och de plockar ut de här tillverkningsordrarna ur de här lagerautomaterna och sen lägger de där på pallar och sen så skeppas de ut med de här självgående truckarna ut till respektive monteringsline som behöver de här då. Eller vilken kompetens ni söker när ni rekryterar? Vad är det ni söker för? Det är ett stort pådrag av olika typer av människor. Det är klart, den stora delen är ju montörer. Testare och montörer är ju en stor del. Men sen i och med att vi har en utvecklingsavdelning så klart då behöver vi ingenjörer. Och sen ska du köpa hem grejer, det behövs inköpare, det behövs logistiker, produktionschef och produktionsledare och hela det här kittet. Så att det är en stor apparat och sen klart ska vi ha lite ekonomiavdelning och lite personalomsorg, så har vi en HR-avdelning dessutom. Så det är ganska brett på vilken typ av kompetent personal vi behöver ha. Visst är det så att ni håller på och ni växer lite i den lokalen ni är i redan? Ja, det gör vi. Vi fortsätter att växa så att vi har, nu är vi väl uppe i ungefär 20 000 kvadratmeter som vi har och för några år sedan så hade vi väl 14-15 000 kvadratmeter, så att vi fortsätter växa och hittar nya kunder och verkar som att kunderna tycker att vi gör ett bra jobb och vill fortsätta lägga sin verksamhet hos oss. Vi önskar ju lycka till här ute i Sverige. Tack så mycket! Alltså, vilken bredd vi har i näringslivet i Åtvidaberg. Jag blir imponerad när jag ser de här filmerna. Mm. Det är verkligen näringslivet stort och smått. Helt underbart. Ja, det är verkligen jätteroligt. Och det är också väldigt roligt att ha gjort de här besöken, tycker jag. Och träffat alla de här människorna. Nu vill jag puffa lite för quizen igen. Vi har ju en quiz som pågår parallellt här. Vi kommer inte utse vinnare ikväll, utan det kommer vi göra längre fram. Vi kommer kontakta de som vinner. Men gå in i det formulär som vi har lagt upp. Och genomför quizen. Det handlar om Åtvidabergs historia och det är fina priser. Så gör det nu så att ni är med och tävlar om de här priserna. Vi har även besökt Rotacon Electronics och träffat Peder Olausson där. Varsågod. Vem har jag här framför mig nu? Du har Peder Olausson framför dig. Jag är vd på Rotacon Electronics. Och vad gör Rotacon Electronics? Vi jobbar i försörjningskedjorna i elektronikindustrin. Ja, just nu så kanske du har läst om att det är en väldigt stor brist på halvledare. Och just att få tag i grejer och få fram grejer väldigt snabbt är en av våra specialgrenar. Våra kunder har avtal med ett antal leverantörer och när inte de klarar av att leverera i den utsträckningen som kunden behöver så hjälper vi till att fylla ut luckorna. Det är det som är grejen. Ni är bra på att få fram elektronikkomponenter. Vi är snabba på att få fram elektronikkomponenter. Berätta om hur ni startade verksamheten. Ja, det är ju mitt fel. Jag jobbade på två företag som hette Ericsson och Nokia och satt som inköpare med bland annat ansvaret att se till att vår produktion rullade. Och det var så jag kom i kontakt med den så kallade spotmarknaden av elektronikkomponenter. Och efter några år så tyckte jag att jag ville pröva mina egna vingar och startade ett litet bolag som sedermera blev det här. Okej. Och när var det här i tid ungefär? Det var 1990. Så vi har hållit på i 32 år nu. Och är det någonting som ni är särskilt stolta över när det gäller Rotacon? Alltså jag har ju följt en idé och en dröm. När jag startade det här bolaget så tyckte nog väldigt många att jag var ganska knäpp. För en av mina idéer var att jag skulle exportera komponenter till Asien och USA ifrån Sverige. Och
Det var ju ungefär tvärtom mot vad alla andra gjorde. Men så ser ju en del av våra affärer ut idag. Och det är väl personligen ganska tillfredsställd över. Sen så tycker jag vi har byggt upp en fin företagskultur. Vi har personal som stannar länge hos oss och som verkar vara nöjda med det vi gör som arbetsgivare. Det är alltså ett ställe man trivs på? Ja, jag är ju fel man och säger det. Jag har ju varit här i 32 år så jag trivs ju. Men jag känner nog att det finns en bra laganda i företaget. Tack så mycket Rotakorn, säger vi. Det var kul att besöka er också. Och nu ska vi fortsätta vår näringslivsresa här. Jag har varit och besökt Ebba Adelsvärd på Villa Baro. Nu kör vi. Men det som jag gillar med Villa Baro, det är att det finns en lekfullhet. Det är absolut elegant och jättefint, men den här lekfullheten i färg och form och texturer och framförallt olika tapeter. Men att det i kombination med att allt finns en röd tråd. Mitt namn är Ebba Adelsvärd och jag är platschef på Villa Baro. Som är min familjs hotell som ligger vid golfbanan i Åtvidaberg. Berätta mer om Villa Baro. Villa Baro är en aktivitetsdestination som vi har nu drivit i 2 år från nyöppning. Där vi gjorde en ny flygel med nya hotellrum. Men alltså 2 år sedan, Ebba? Ja, 2 år sedan. Öppnade ni, va? Ja, precis. Vi öppnade 2020. Vad hände då? Till våren. Ja, då öppnade vi med pandemi. Vilket kanske inte riktigt var med i planeringen någonstans. Men så vi har kämpat på. Det har varit väldigt konstiga tider såklart, som för många andra. Både i den här branschen men andra branscher också. När jag var här på någon visning, då pratade, jag kommer inte ihåg vem det var, men pratade om tapeten i hallen. Mm. Den är ju riktigt häftig. Ja, den är häftig. Den som du tänker på, den som går igenom trapphuset i huvudbyggnaden. Det är en väldigt häftig tapet. Den kommer, om jag inte minns helt fel, från Spanien. Alltså det är ju ett väldigt modigt tapetval. Ja. Ja. Alltså den är supercool. Ja. Jo, men den är modig. Den är ju framförallt i mina ögon väldigt vacker och harmonisk. Men det är mycket. Men det passar. Det är lekfullt. Ja. Det är kul. Jättekul. Ni har ju en restaurang här som har väldigt gott renommé, måste jag säga. Vad är tanken med den då? Tanken med vår restaurang och temat där är ju att vi jobbar med lokala produkter. Vi vill jobba med så bra råvaror som möjligt och så lokalt som möjligt. Och det måste jag ändå säga att vi lyckas med. Vi kan verkligen stå för att det är bra. Djuren har haft det bra, de har levt ett bra liv och det har skötts på rätt sätt. Berätta mer om spa-avdelningen. Den är också nyrenoverad och tokfräsch. Precis, så vi har ju en liten, vi kallar det för wellness-avdelning. Vi har ju inte någon pool eller så, men däremot har vi ju en väldigt trevlig sjö, Bysjön. Men sen så har vi då wellness-avdelningen nere i den nybyggda delen. Och wellness-avdelningen består av ett behandlingsrum så att vi kan erbjuda kropps- och ansiktsbehandlingar. Massage. Men sen har vi även ett litet hotellgym. Yogasal som jag nog måste påstå är Sveriges vackraste yogasal. Men den utsikten utöver Bysjön är något alldeles, alldeles extra. Vet du vad som slår mig? Alltså, vilken utmaning de här företagen har haft under pandemin. Jag hörde som Ebba berätta om att om de startade mitt i pandemin och rotation med halvledare och allt som har varit som brist. Tänk vilken utmaning. Mm. Och att de ändå har klarat sig så bra. Ja, verkligen. Mm. Ja, det här är ju verkligen en verksamhet som är hårt drabbad. Ja. Nu, som mina vänner, nu är det dags för lite vinnare igen. Vi ska gå över till att kora årets Åtvidabergare. Här är det Åtvidabergs bandyklubb som har utsett vinnaren och så kommer du kontakta densamma. Varsågoda. Årets Åtvidabergare. De nominerade är...
Hen har ett stort ideellt engagemang inom turismen i Åtvidaberg. Hen värnar om bygden och har på många sätt varit en drivande kraft i föreningen Bersbo koppargruvor som jobbat och jobbar hårt för att rusta upp Bersbo samt berätta dess historia. Vinnare i kategorin Årets Åtvidabergare, Carina Jarhall. Ja, grattis Carina. Grattis. Carina har ju gjort fantastiskt mycket för vår besöksnäring på orten helt enkelt. Jätteroligt. En kreativ människa. Ja, stort grattis från oss. Ja. Och kom ihåg det, när ni träffar alla de här personerna som har vunnit så får ni gärna gratulera dem. Ni måste ju ge dem en kram. Fira dem, för nu när vi inte ses så är det ju så att man kan, precis ikväll så får man ju ta tillfället i akt och gratulera senare. Jajamän, då har vi ett spännande pris till. Vi har årets tillväxtföretag. Även här är det styrelsen i Näringslivscentrum som utser vinnaren. Varsågoda. Årets tillväxtföretag. De nominerade är... I en oberäklig tid av pandemi har detta företag växt sig mycket starkt och utökat sin verksamhet i Åtvidaberg. I en värld där komponentbrist blivit en del av vardagen för många har företaget lyckats hjälpa tillverkare att hitta det de behöver för att kunna fortsätta sin verksamhet. Vinnare i kategorin Årets tillväxtföretag. Rotation Electronics. Stort grattis Rotation, vilken resa ni har gjort. Verkligen kul. Ja, verkligen. Och det var ju roligt att vi gjorde en film om Rotation också. Vi visste ju faktiskt inte när vi bokade upp filmerna, men det är ju jätteroligt att vi fick veta lite mer om er. Ibland bara vill det sig. Ja, ibland bara funkar det liksom. Nu ska jag påminna lite om quizen igen. Nu stänger vi snart formuläret, så formuläret är bara öppet så länge den här sändningen är igång. Sen stänger vi formuläret, så att gå in på formuläret och skriv in era svar om ni vill vara med och tävla. Missa inte chansen. Nej, precis. Nej. Vi har varit och träffat Emily Rexell på Burger Store och nu kommer en film därifrån. Varsågoda. Det började lite som en liten idé under pandemin. Vi har alltid varit intresserade av att laga mat, grilla. Och därför så tänkte vi att vi startar upp någonting som har lite med det att göra. Emily Rexell heter jag. Driver tillsammans med min man Åtvidabergsföretaget Burger Store sedan 2 år tillbaka. Men är ni liksom kockar i grunden, någon av er? Eller? Nej, ja, Kristoffer har ju kockutbildning. Men jag skulle säga att det är mer ett genuint intresse från oss båda faktiskt. Både baka och laga mat. Så lite så började det. Och även smaksättningar tycker vi om. Svenskarna kryddar överlag för lite. Så det är väl mycket där vi har gått på också. Att ta in mycket kryddor, ta in mycket olika kryddor och även göra våra egna kryddor. Men hur är det att driva företag i Åtvidaberg? Nej, men jag tycker att det är kul. Det är kul att hitta samverkan med andra företag. Vi jobbar ju väldigt, väldigt tätt och nära med Elektrotherm här i Åtvidaberg som gör våra stekbord och smashers och mycket, mycket mer. Och det är superkul att tillsammans med andra professionella företag på orten kunna ta fram produkter. Det är viktigt, det är kul att sätta en liten ort på kartan också. Och vara med och synliggöra Åtvidaberg som kommun och som företag. Finns det någonting som du är särskilt stolt över med Burger Store? Våran snabba tillväxt. För bakom det så ligger det riktigt hårt arbete. Och det är jag stolt över. Det har varit många timmar och är många timmar. Vi brinner för det här och vi är... det här är verkligen vår passion. Och om 5 år, hur ser den här verksamheten ut då, tänker du, nu? Då tror inte jag att vi får plats i de här lokalerna som vi precis har flyttat till, utan då tror jag vi behöver ännu mer yta. Vi har som mål att expandera ännu mer
utvidga både sortimentet men även, även olika typer av samarbeten, involvera våra kunder ännu mer. Det är mycket på gång. Så det är spännande. Jag ser jättemycket fram emot mot framtiden här och vad det har att erbjuda. Så det kommer bli mycket spännande grejer framöver. Vi önskar er lycka till med det. Stort tack. You cannot feel this energy. Det var jättekul att besöka Burger Store och höra om den tillväxtresa de har gjort och också planerar. Och sen till ett annat företag som har växt lite grann i Åtvidaberg. Det är Expander. Nu ska vi besöka Expander och Thomas Persson. Thomas Persson, platschef och divisionschef för Expander. Var är vi någonstans? Nu är vi i Åtvidaberg på vår anläggning på Bäckgatan. Vi tillverkar ju ledbultar. Så att vi köper råmaterial i form av stänger och sen så tillverkar vi axlar och hylsor, brickor, fästelement som byggs ihop till en ledbult som löser problemet med glappande leder i olika typer av maskiner. Vi ägs av ett företag som heter Nordlock Group där vi ingår och är en division. Hur många är det som jobbar här på plats i Åtvidaberg? I Åtvidaberg är vi ungefär 35 stycken som jobbar just nu. Vi jobbar ju i flera olika skiftgångar så att vi jobbar både dagtid, kvälls och nattskift i produktionen. Så största delen av våra produkter görs här i Åtvidaberg. Men ni har även en fabrik i USA, inte så? Jo, vi har en enhet i DeWitt i Iowa i USA där vi också tillverkar samma typ av produkter som vi gör här. Den startade för över 20 år sedan. Ja, hur är det att vara liksom verksam på ett så här stort och internationellt företag i en sån här liten ort som Åtvidaberg? Men det fungerar ju ganska bra. Jag tycker att vi har ju en säljorganisation som finns utspridd runt om i världen med ett antal säljkontor som finns inom Nordlock Group som säljer våra produkter. Så härifrån så tillverkar vi och skeppar ut till stora delar av världen. Så att det är ju en producerande enhet som tycker jag med ganska stor fördel kan finnas på en liten ort där människorna som arbetar här kanske har lite större känsla för det företag man jobbar i. Hur ser det ut med tillgång på personal? Ja, hittills har det gått bra för oss att rekrytera den kompetens som vi har behövt. Även om vi ser och med viss oro på att det är färre som går verkstadsteknisk utbildning och speciellt den CNC-utbildning som vi behöver för att man ska kunna programmera de svarvar och den utrustning som vi har. Tänker ni att ni växer här i Åtvidaberg eller hur ser det ut? Ja, men det gör vi ju. Sen vi byggde ut här så har vi ju nu skaffat oss en mycket större byggnad och stora möjligheter att fylla på med ytterligare produktionsutrustning och producera betydligt fler produkter mot vad vi gör nu. Så vi ser ju en tillväxtresa framför oss här i Åtvidaberg också. Ja, jätteroligt tycker vi. Ni får lycka till med den. Tack för det. Ja, det ser vi fram emot allihop. Alltså det här var alla filmer och tänk att det är bara 8 företag som Helena har varit ute och träffat. Och tänk om vi hade kunnat få stå här hela kvällen. Det hade varit och bara fått visa filmer på alla våra fantastiska företag. Men det här är ett axplock och jag hoppas att ni hörde några av företagen blev intervjuade igår också på radiospecialen som Mattias sände innan Radiofredag. Precis. Sista chansen nu. Nu stänger vi snart formuläret med quizzen. Alla kan vinna. Första pris iPad, andra pris 2 500 kronor på Family House och tredje pris 1 000 kronor. Ja, nu är det verkligen sista chansen. Blomsteria. Mm. Nu är det dags att sätta svaren på plats. Mm. Verkligen. Och nu har vi kommit fram till kvällens sista nominering. Eller nominering. Vi ska utse årets företagare. Det är kvällens sista pris. Det här tycker jag är jättespännande. Och det är styrelsen i Företagarna i Åtvidaberg som har valt bland alla de nominerade. Och den som vinner kommer bli kontaktad av styrelsen i Företagarna. Och de kommer dela ut priset. Och varsågoda. Årets företagare. De nominerade är
ett snabbt växande företag som har utarbetat ett vinnande koncept som i Åtvidaberg har efterfrågats under en lång tid. De har lyckats uppbringa tomter och bygga bostäder till nya generationers invånare. Och med en strävan efter att samarbeta med lokala företag för att gynna ortens befintliga näringsliv. Vinnare i kategorin Årets företagare är Götakronan, Carl Fält och Hanna Karlsson. Så roligt. Helt fantastiskt. Mm. Och tänk som vi behöver nya bostäder och mark och alltihopa. Det här är jätteroligt, verkligen jättegrattis. Absolut. Ja. Då ska vi gå igenom, nu stänger vi formuläret. Precis. Mm, nu går det inte att svara mer. Och nu ska vi gå igenom svaret på frågorna. Ska jag börja då? Ja, du kan börja. Brandförsvaret i Åtvidaberg växte fram efter en stor brand i samhället 1903. Vid kvarteret Åsen låg Åtvidabergs andra brandstation. Men var låg den första? Och då är det Gamla torget som är rätt svar där. Ja. Och på fråga nummer två. Åtvidabergs stora kyrka stod klar 1885. Den har tagit 5 år att bygga och arkitekt var Adolf Emil Melander. Denna Melander har även ritat en annan officiell byggnad i Åtvidaberg. Vilken? Och det rätta svaret på den är Åtvidabergs station. Och fråga tre hoppar vi till då. Den här byggnaden kallas Gamla gymnastiken. Den byggdes om till gymnastiksal när centralskolan stod klar 1908. Men vad användes byggnaden till innan? Och då är det kvarn nummer två där som är rätt svar. Fråga 4. Kopparvallen är hemmaplan för Åtvidabergs FF som bildades 1907. Men då hette föreningen något annat. Vilket var namnet? Och då är det nummer 1 som är rätt alternativ. Åtvidabergs idrottsförening. Då kommer vi till fråga 5. Den här mannen var 1761 en av grundarna till Åtvidabergs kopparverk och kom så småningom att bli ensam ägare till företaget. Vad hette han? Och rätt svar på den frågan är Johan Adelsvärd. Den här mannen var under 1700-talet en av Sveriges mest kända bergsvetenskapsmän och har bland annat gett namn åt en väg i Åtvidaberg. Vad hette han? Och rätt svar på den frågan är Daniel Tilas. Fråga 7. Den här byggnaden som fanns på Åtvidabergs hembygds, eller som finns på Åtvidabergs hembygdsgård invigdes 1939. Den är flyttad dit, men var stod den från början? Och då är det i Bersbo som den stod. Hos oss som museet finns det ett enda kvarvarande exemplar av Åtvidabergsbilen som tillverkades i början av 1900-talet. I hur många exemplar gjordes den? Och rätt svar på den är 12 exemplar. Det var ju inte så många. Det var ju inte så många. Men den är fin. Ja. Fråga 9. Det här är Eva Broström. Hon växte upp utanför Åtvidaberg under påvra förhållanden. Och är kanske mest känd för sitt giftermål med... Ja, vem var hon gift med? Det är kryss där som är rätt. Baron Sett Adelsvärd. Den här fina byggnaden, stallet, byggdes 1857 som just stall för Kopparverkets hästar och dragdjur. På 1900-talet byggdes det om till hotell. Det byggs även simhall och sporthall. När stod dessa byggnader klara? Och rätt svar på den är 1963. Ja, då var vi klara med det. Då hoppas jag att ni med spänning avvaktar på att få kontakt om ni har vunnit. Ja, precis. Vi kommer ju ta kontakt med den som vinner. Ja. Yes. Yes. Helene, nu är den här kvällen slut. Ja. Det är helt otroligt vad snabbt det har gått. Jag hoppas att ni där hemma har haft precis lika trevligt som vi har haft här i studion. Vi vill skicka ett stort tack till er som har deltagit ikväll. Tack till alla som har nominerat. Och tack till La Patrona som har lagat maten till oss. Ja, skicka gärna bilder. Ja, Åtvidsgalan. Precis, Åtvidsgalan. Så vi får se hur ni har det där ute och hur maten har varit. Ja. Vi är lite nyfikna för vi har ju inte ätit någonting. Vi vill också tacka våra samarbetspartners som har gjort den här kvällen möjlig. Det är företagarna i Åtvidaberg, Åtvidabergs Sparbank,
Lider Folkungaland, Toolbox och Åtvidabergs kommun. Och grattis igen till alla vinnare. Fira nu ordentligt. Ja. Och nästa år, då hoppas jag att vi inte står så här. Nej, för då vill vi ha en fysisk gala. För då har Lilian och jag tänkt att vi ska dansa. Och träffas mer och prata mer och umgås som man vill göra på en riktig gala. Ja. Så låt oss göra det här till en tradition, tänker jag. Det hoppas vi verkligen. Ja. Yes. Stort tack för ikväll. Skål! Skål!